Hallå alla kompisar, välkomna tillbaka till dagens video på Kapten Emils kanal. Idag ska vi vara något riktigt olydigt och riktigt busigt. Vi är tjuvar. Men säg det inte till någon. Men vi ska alltså råna en bank idag. Eller vi ska fly från en bank. Okej, låt oss råna banken. Jag hjälper dig längs vägen, säger den här mystiska figuren. Vi ska se. Här har vi alltså våran kompanjon som nu ska hjälpa oss att råna bank. Banken är stängd. Låt oss gå genom tunnelbanan. Wow, men man vill inte bli överkörd av bilarna. Så det gäller att titta sig för. Och där! Klarar vi oss igenom. Så vi går ner i tunnelbanan. Ska vi se. Vi smyger oss på. Det gäller att inte bli upptäckt nu, hörni. Och inte åka på någon onödig trafikolycka. Ingen tid att vänta för tåget. Ta den här hammaren och ha sönder väggen. Okej. Men vi måste akta för tåg. Vi tittar höger, vi tittar vänster. Vi tittar höger. Okej, där var ett tåg. Bort med er. Hugg. Va? Vad hände? Nu, okej, jag hade sönder men det var inte riktigt bra. Ja, jag var tvungen att pusha igenom. Så ja, vi klarade den banan. Perfekt. Vi är nu alltså inne i väggen under tunnelbanan. Wow, och det här ser inte ut som någonting vi skulle vilja gå i. Det känns som syra eller avloppsvatten eller något annat snuskigt. Men vi klarar den här lilla lobbyn. Perfekt. Okej, nu har vi våran kompanjon säger att vi måste behöva lite items för våran mission. Det är dynamit. Okej. Det här känns som ett väldigt, väldigt farligt rån spontant. När vi ska börja använda dynamit och sånt. Jag tänkte mest att vi liksom går in och bara plockar en liten påse med pengar. Och sen så springer vi därifrån. Okej. Ja, vi sprängde upp den där. Perfekt. Här har vi checkpoint. Ah, vi måste ta oss till honom. Men då ser vi här. Vänta. Vi kanske ska åka på de här. Nej, vi måste ha hammaren. Jag förstår. Vi ser att vi har en hammare här borta. Vi måste nog plocka den, det känns så i alla fall. Där har vi den, boom boom. Så hoppar vi över igen så ska vi se om det kan komma någon bråte igen. Ja, perfekt. Vi inväntar den. Hoppa på, tjena. Det är som, okej, jag trodde den skulle gå rakt fram. Okej, det är lugnt, ingen fara. Perfekt, nu har vi honom. Så då måste vi slå sönder den här igen. Smask, blask, blask. Alltså det är väldigt mycket förstörelse i det här spelet. Vi tar upp dynamit och inte spränger väggen utan vi tar hammaren igen. Okej, vi är alltså djupt under jorden. Det kan ju vara så att vi är någonstans under banken känns det som. Kanske inte riktigt än, men vi är på väg att komma någonstans under banken för att ta oss upp och råna. Det här stället. Jag vet dock inte vad det är för typ av bank. Antar att det är bara en vanlig med massa påsar med pengar i. Okej, bla bla bla. Vi tittar på det här vattenfallet. Vänta på en flotte. Okej, flotte kommer komma om en sekund. Okej, vi hoppar i. Om du säger så, kompanjon. Vi sätter oss och... Nej, jag vill åka framåt. Okej. Hörrni, har ni spelat det här spelet någon gång och har ni lyckats råna banken? Så skriv en kommentar här nere i kommentarsfältet. Och ge mig tips på vad era bästa råntips. Nej, gör inte det förresten. Ge mig era bästa tips på det här spelet. Åh nej! Nej, jag sitter och pratar så jag glömmer att jag dör. Okej, vi får göra om. Okej, nu ska vi se. Då kommer vi ner här med flygande fart. Vi studsar, flyger, hoppar av. Nej, jag skulle inte hoppa av. Jo. Jag trodde jag var dömd att falla ner i vattenfallet igen. Okej, vi ny checkpoint. Vi har ingen hammare. Men vänta här nu. Vi går in i venten istället. Ventilationssystemen är en tjuvs bästa vän, kanske. Jag vet inte. Okej. Den där kunde man inte gå på, hörni. Vi ska försöka att inte gå på de där utan vi ska hellre hoppa på de här. Än så länge... Oh my lord, det där var nära. Än så länge gillar jag det här spelet. Det är en väldigt, väldigt rolig obby. Och så känns det lite extra kul då när man har
det här är liksom framför sig att vi ska råna en bank. Det är olydigt, jag vet, och man får absolut inte råna bank i verkligheten. Men här i Roblox är allt möjligt, så här får man vara lite extra busig. Ska jag hoppa ner här? Jo, jag tror det. Ja, perfekt hörni. Nu kan vi cracka den här väggen för att ta oss vidare. Vi har en ny checkpoint, perfekt. Vi behöver dynamit. Hur ska vi få tag på det? Vänta, det där är ett skelett av något slag. Och det här är också det, en hand. Okej, det känns ju inte jättekul, ärligt talat. Vi tar en checkpoint. Wow, okej. Det här... Nej. Lugn och fin. Aj! Alltså, vad? Ja, det där kan inte vi rå så mycket för. Det vart en bugg i systemet. Vi testar igen. Doing. Perfekt. Och så tar vi en doing. Perfekt. Och så tar vi en till. Åh, det var hitåt. Jag tror det var ditåt. Okej, tur. Vi har en checkpoint. Vi måste avvakta lavan. Bort med dig, tack. Ja, perfekt. Yes, vi har dynamit. Vi spränger upp den. Smack. Då har vi de här rören. Jag antar att vi inte får nudda dem. jag slarvar så mycket. Okej, vi måste på det igen. Oh. Så, perfekt. Hopp eller hopp. Där. Bam. Nej, sista! Den känner av att jag failar så pass mycket. Va? Okej, fokus nu. Så och så. Perfekt. Ingen match alls. Åh, vänta hörni. Det känns som att vi nu klättrar upp mot ytan. Alltså mot marknivå igen. Det verkar lovande. Wow. Okej, vi vill inte trampa i vattnet för det är strömförande. Vi måste ringa Hasse som städar det här och röjer upp lite tänga. Det kan inte hålla på att vara så där. Dock så kan det ju också vara så att den vill... Nej! Då fortsätter vi. Vi ska se. Här. Hopp. Och hopp. Och upp i väg. Okej, nu har vår kompanjon. Han säger... Vänten ser ut som att den är... Ja, ömtålig. Och det var den. Vi kunde bara gå på den. Och nudda den. All right, vi har en till obby med laserstrålar. Det känns som att vilken ventilation har laserstrålar? Banken måste ha problem med rånare tidigare. Det är en sak som är säkert eftersom man har såna här konstiga ventilationssystem. Oh, vänta här nu. Vi är nu officiellt inne. Okej, teamet håller upp personalen. Så att vi skulle kunna gå igenom dörren. För att... Hämta vapen. Nej, pengar. Inte vapen. Okej, så de håller alltså personalen i schack medan vi går för att dö. Medan vi går in i valven för att försöka hämta stålarna. Nej tack, jag behöver inte ha ghost mode. Eller jag skulle behöva ghost mode för många gånger jag har dött. Men jag tänker inte köpa det just nu. Så. Perfekt, vi klarar den. Mamma mia. Det är massa med Robux här. Det är här i rummet alltså som de gör alla Robux i. Alltså den här miljön var riktigt, riktigt cool måste jag säga. Vi har massa med papper. Kan vi klättra här? Ja, det kan vi göra. Vi har en savingstation, en checkpoint. Perfekt. Okej, det här är alltså rullband som för en framåt. Och jag missar. Alltså min gubbe blir helt dismantlad. Okej, vi testar en gång till. Vi på igen bara. Hopp. Och hopp. Och där är det inga problem. Sista hoppet. Nej, men det blir samma sak igen. Vänta här nu. Vi måste fokusera på det där sista hoppet. Det är en sak som är säker. Hopp. Och jag måste springa framåt, men jag trycker inte framåt. Och där klarar vi den. Inte alls efter 7862 försök. Men vi är nu över det svåra hindret. Nu har vi återigen en lasermojäng. Okej, vi kan nu gå under. Perfekt. Ett laserrum. Det är väldigt, väldigt inbrottssäkert det här måste jag faktiskt säga.
Han säger ta lite dynamit för att ha sönder den här dörren. Oh, se ni här, här har vi en pengapåse. Vi ska förmodligen hämta pengarna nu, hörni, bakom den här valvdörren som vi nu ska spränga upp med lite dynamit. Håll i hatten. Nu smäller det. Oh. Okej, vi plockar en pengapåse. Ah, perfekt. Åh, se så mycket pengar det finns. Vi plockar bara en. Vi är ändå någonstans en hedlig tjuv som bara snor en pengapåse. Så, perfekt. Då har vi pengapåsen. Okej. Här har vi... Ah, vind. Ah, den här har vi vind som blåser. Och tricket det är att hoppa. Men det gäller att tajma hoppen. Så alltså vi kan inte springa som vanligt, utan vi måste hoppa fram. Vi hoppar. Och så gäller det att tajma det här nu, hörni, så att vi klarar oss. Så. Det där var inte att leka med. Där, perfekt. Vi tar en ny checkpoint. Vi hoppar in i väntan. Vi har alltså pengarna och vi springer ut för att inte bli tagna av polisen. Men vänta här nu, är det här någon form av labyrint? Då är jag i så fall rökt, för att jag är inte bra på labyrinter. Jag tog fel håll. Det måste vara vänster där vi gick höger här i början. Det borde nog vara kanske hitåt. Vänta. Åh, det ser ut som att vi klarar det här. Nej, vi satte labyrinten. Efter mycket om och men så är den nu också avklarad. Vi ska alltså nu råna juvelaffären. Det är nästa steg. Men hörni, vill ni se mig råna juvelaffären, så skriv en kommentar i kommentarsfältet, så får vi se om det blir i nästa video. Ha det bra nu hörni, så syns vi nästa gång. Hej då! Thank you.